kanske ingången va? Jag är på hemväg. Jag har filmat konferens då. Eller föreläsning. I Halmstad. Och nu är jag på hemväg. Jävlar vad kameran är tung. Alltså. Det är roligt med olika dialekter då va? Kan man prata lite så? Ja. Sluta och filma lite grann där va? Hej då! Varning, extremt starka. Ska jag prova? Mm. Det var inte god, det kan jag inte säga. Tycker du de var goda? Ja. Det var starkt faktiskt. Nej. Det brinner hos grannarna. Brinner visst hos grannarna. Det brinner visst hos grannarna. Lill! Det är lite billigare. Här ska du ha något. Hej då. Hello. Welcome to microwave. I've been here before, but not in the vlog. Not in the phone, man. Magnus, kan du få på den här? Är det till den jag designade? Ja. Så jag har designat en ring. Nice. Just det. Det är det som Casey Neistat alltid har i sina vloggar. Han har solbriller på sig så att han ska kunna kolla in i viewfindern utan att märka det. Funkar det? Funkar ju ganska bra ju. Exakt. Den har jag 3D-printat. Kanske jag skulle säga. Det här är jag 2D-printat. Vad för något? Ja. I look like Casey Neistat. Det kan vi ta med i vloggen. Får vi klippa bort? Ja. Klippa bort det. Nämna vem det var. Hon skulle varit med på nyår. Ja, just det. But I was the influencer. Mm. Influencer! Influencersjukan. Eller influencer. Nu blir det lite b-roll och sen blir det lite käk. Jag måste sluta kolla in i viewfinder. Kolla in i linsen. Vad dricker du? Jag dricker en väldigt god koladryck. Oh shit, jag tog Zingo bara för... I can't support... Vad är det? Oh! Vad är det här? Film this, Oh shit, jag drack... Utan vi umgås med Bianca Ingloss. Ja. Jag är ju så snygg också. Okej, kör. Jag måste berätta vad det är också. Ja, det är ett pris från USA. För din film som heter Safe Harbor. För vår film. Vår film. Jag var ljud. Christian var... Han! Där. Han var foto. Och jag var ljud. Den vann ett pris för Best Foreign Film. Best... Men vad heter det på svenska? Best... Bästa utländska. Bästa utländska film. Och den heter Efterdyning på svenska heter den. Och det är förra filmen han vann pris för. For It's Written, och den heter Vredesdomen på svenska. Finns på YouTube. Check it out in the description below. Vad gör du? Jag håller på att mörklägga fönstren. Så att det blir mörkt här inne. Jag ska mörklägga den andra. Är det riktiga blommor? Nej. Det är ungkar och annat sånt. Jag har också blommor. Ja, men det är lite speciellt. Vad sa du? Det är lite speciellt. Men är nutidens ungkarl. Du var då. Arigato gozaimasu. Heter du Mats eller så? Nej, jag sa tack på japanska. Arigato Mr. Roboto. Jag är behind the scenes fotograf. Vi släcker alla lampor och ser hur mörkt det blir.
Kan släcka här borta. Oj. Inte där. Ska jag sitta här och actor? Det hade ju varit nice att prova den där Ring of Fire faktiskt, nu du säger det. För content skull. Ja, exakt. Det är ju inget annat. Det är ju gott med säkert. Säger som Clint, han är mänskliga knows limitations. Jag har gått filmlinje i 2 år så flyter ut på autofokus. Ja, det blir en ring av eld blir det i alla fall. Stark, jävligt stark. Ja, den är jävligt stark. Skål! Dricker bestick idag. Går det inte? Skål. Var det fokus? Nej, det är autofokus nu. Gäskar lite. For the content. Den här ska vara stark alltså. Har vi dipp och coles då. Kyssen får börja. Jag testar bara att slicka på det. Den är stark. Det var riktigt starkt, eller? Okej. Ja. Det var starkt. Ja. Jag kan ta den där servetten där borta. Fan, det var... Jag trodde inte på dem. Men det var gott faktiskt. Och inte det starkaste jag har ätit. Jag klär mig i ögat, men det ska jag inte göra. Det ska jag verkligen inte göra. Man skulle ju haft handskar. A man ska know his limitations. Nu får du äta, Daniel. Ställer vi ner den här. Vad sa du? Kan jag sluta hicka eller? Det är gött att man inte äter. Nej, jag äter för fort oftast. Men det kan man inte göra. Men det kan jag inte göra så. Det är starkt. Måste rapa också. Det rinner i munnen. Alltså rinner i munnen. Daniel är nöjd med sin västerbottenburgare här som är ostark. Jajamän. Det är gott men det är ju starkt. Det rinner i munnen. Du har sås på mig. Ja, då. Hallå? Tja! Vi lyckades, jag och Christian. Ja, men. Men du är ju inte stark. Nej, men åt upp den ändå. Vi lyckades. Det tog lite längre tid att äta än vad det var vanligt. Men det var gott. Och starkt. Nu äter vi pommes. Mätt blir man. Men visit Blackbird. Gott burgarställe i Älmhult. Åh, jävla. Det sker den här. Nej, inte så. Det är inte så varmt. Keep on rolling, baby. Blackbird. Nu drar vi hem. Yeah, boy. Man blir ju taggad när man köper nya grejer, kan vi säga. Jag har inte filmat så här mycket på jättelänge nu. Som jag filmar med min nya kamera. Jag köpte den en vecka sedan. Jag gör det här 100% lagligt. Okej, 99% lagligt. Jag tror vi måste klippa bort det här faktiskt. This doesn't work. Can't we make it lower? Jo, men inte så här lågt kan inte jag. Vi kör då, Christian. We're in all in this together.
Nej, det är vi inte. Det är Christian som gör allting. Men det är han som kan sin kamera så. Det är så på filminspelningar att den som, dens grejer, den får pilla med det. Jag vet inte varför. Är inte så? Du har smutt på din så. Ja, Christian skruvar här. Vi ska göra film. Ja, vi ska testa Christians gimbal som vi har här borta. Den är då en mossa. Nej, en musa. Det är en sån här stor jävla gimbal som ska klara av en stor jävla kamera. Min kamera är ju liten. Men bra. Christian säger stor men klumpig. Jag lånar faktiskt Christians mikrofon. Jag är på att köpa en sån här också. En liten smidig jävel. Jag måste sluta prata om sån där. Det kanske är barn som tittar på det här. Heter den Jagger? Mike Jagger. Eller? Mick Jagger. Han heter Mick. Mike Jagger. Michael J. Fox. Oh! Millennials. Va? Jag är inte... Är jag millennial? Du är 13. Nej, men jag är... Det är du exakt för 2000. 2010 menar du? Exakt 2010. Jag är faktiskt född 96. Jag är 27. Gammal gubbe snart. Vill du se mitt lägg? Ja, mitt lägg. Höga eller vänster? Vi drog samma skämt. Ja. Det är ganska nice vloggkamera nu faktiskt. Mm. Det är klart. Det är balanserad och grejs här nu. Just det, nu kommer den här. 360 mode. Åh oh, jävlar! Vad är det som händer? Vad är den på språk, sa du? Japanska. Jag vet inte hur jag ställt in det. Tomo arigato, mister Roboto. Tomo arigato, mister Roboto. Du, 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 du. Hello? Det här med teknik, alltså. Blåbär i sommaren. Knäpper vi en liten... Åh, han lade knä. Oh! Musik! Knäpper vi en liten bira, trallala. Har vi lite chips här med? Nu ska vi vänta tills det blir natt och sen ska vi filma mer. Hej så länge. Tja, välkommen till en ny vlogg. Glömde jag säga. Här kommer Christian. Här är Daniel. Jag använder din bil som stativ. Hur känns det? Jag kan köra den om du vill med den på den. Ja, precis. Oh, vilken flare det blev. De behöver inte vara ljussatta hela tiden. Nej, det var ju lite som när vi såg den när vi gick vid hamnen där i den filmen. Ja. Men här blir det rätt ljus, nice ljus på dig.